någon som tog med mina glasögon. Vart hade du dem senast? Vet du, jag får panik. Jag har plus 5. Ylva, hade du med dig dem ner? Ja. Ylva, hur såg de ut? Men det är runda. Men de kan inte ha försvunnit. De har inte... Skitvassa stenade nu. De kanske är här uppe förresten. Vad letar ni? Alltså det här är... Var det en luring det där? Eller hade du faktiskt tappat dem? Jag är storbonde. Jag får göra vad fan jag vill. Ja, det får du, men hade du... Ylva som person är underbar. Men hon är förvirrad. Vilken tur att jag hittar mina glasögon i vattnet. Men det är ju inte en farmare direkt, om man säger så. Alltså de hade ramlat ner precis där jag hade lagt